Klart. Ett. Två. Kör. Och då har vi igång dagens sjätte lopp, Team Karatens lopp. Ett lopp i klass 2. Och där har vi ska se vem det var som tog hand om ledningen här. Det var nummer 3, Ängdalas rival, Pauline Asker, som tar hand om ledningen. Det blev nämligen en galopp där för mormors Boris, Selina Sylvander. De har väldigt lika direkt, så det är svårt ibland att kunna se skillnaden. Sen har vi Tolängas, Mercedes, Thea Magnesten på tredje plats, Absolut Skott, Oskar Levaux-Pettersen. Och sen ser vi att Ängdalas junior, Amelia Andersson, har fått en bra start. Är på väg framåt. Sen har vi Vikas Rebella, Moa Andersson, och Briser, Amanda Gustafsson. Det här är ju ett lopp över 2140 meter, alltså ett långlopp för russen. Och det betyder att det är två varv drygt man springer. Och det betyder att när man kommer fram här borta vid 500 meters pålön så är det ett och ett halvt varv kvar. Och där fick då ledande Ängdalas rival en liten galopp efter att ha lett ganska stort, Pauline Asker. Och det betyder då att mormors Boris, Elina Sylvander, ganska snabbt närmade sig. Vi ska se här, med 500 meter kvar är det dock fortfarande Ängdalas rival, Pauline Asker, som leder. Vi har på tredje plats Tolängas Mercedes, Thea Magnesten. Men där framme ser vi att mormors Boris närmar sig. Är bara ett par längder efter Ängdalas rival, Pauline Asker, som dock fortfarande håller ledningen. Och kanske snarare drygar ut det något. Ja, det är ungefär ett par längder där. Men de här två hästarna har fått en ganska klar ledning. Nu ser vi att det är andra hästar på gång. Och närmar sig lite bakifrån. Det är fortfarande Ängdalas rival, Pauline Asker. Nu är mormors Boris, Selina Sylvander, nästan uppe i rygg. När man snart passerar här med varvet kvar. Och sen är det en häst som jag inte riktigt har lyckats identifiera, som är, kommer snabbt bakifrån. Så blev det en ny galopp för Ängdalas rival. Och det är nummer 8, Ängdalas junior, Amelia Andersson, som nu snart har tagit upp jakten, eller som har tagit upp försprånget ska jag säga, på de två täthästarna. Har Vikas Rebella, Moa Andersson, i ryggen. Och mormors Boris har då fått några längder ner till Ängdalas rival, men så kommer då Ängdalas junior, Amelia Andersson, i andra spår och utmanar de andra platsen. Och i rygg på Ängdalas junior har vi Vikas Rebella, Moa Andersson. Men det är mormors Boris, Elina Sylvander, som fortfarande har en ledning. En 5-6 längder kanske ner då till Ängdalas junior. Men helt klart så går Ängdalas junior fortast nu av de två täthästarna och närmar sig. Knapra meter på meter på mormors Boris. Men fortfarande håller Elina Sylvander. Och diskvalificerad nummer 3, Ängdalas rival, Pauline Asker. Ner, men det är knappa 500 meter kvar, så är det inte mer kanske nu än 2-3 längder ner för mormors Boris till Ängdalas junior. Och även Vikas Rebella, Moa Andersson, är med i den här tätstriden. Så det kommer bli ett spännande upplopp här. Det är fortfarande mormors Boris, Elina Sylvander, som håller ett par längder ner. Och så ser vi att Vikas Rebella, Moa Andersson, nu utmanar de andra platsen. Ska mormors Boris hålla undan här? Har lett mer eller mindre från start till mål. Det var ju Ängdalas rival där som var uppe ett tag, kände på ledningen. Men det är mormors Boris som fortfarande håller ett par längder ner. Men nu närmar de sig här alldeles på slutet. Och det är då Ängdalas junior i första hand. En liten galopp där på Vikas Rebella gör att hon är borta. Och det kommer stå då mellan mormors Boris, Selina Sylvander eller Ängdalas junior. Men jag tror att det blir, ja visst blir det så, mormors Boris, Selina Sylvander.
håller undan, vinner dagens sjätte lopp, Team Karatens lopp, före Engdalas junior Amelia Andersson. Vi hade Vikas Rebella, Moa Andersson. Vi hade Absolut Skott, Oskar Lövå, Petter Kien. Diskvalificerad 4, Algunens Flux och Alva Fredriksson.